Det är klart man vet vad 5+ är. Men hur skulle man definiera det i en uppslagsbok? Hur är fantasyberättelser egentligen uppbyggda? Och varför fanns det ingen fantasy före 1600-talet? Hej och välkomna till Fantasykanalen. Vi brukar ju vanligtvis vara några recensenter som recenserar böcker här. Men idag sitter jag här med Stefan som ska prata om lite annat. Glöm inte att prenumerera på kanalen och dela vidare videon till era kompisar. Och följ oss jättegärna på Instagram, där heter vi Fantasykanalen också. Stefan, du är här igen. Vad är det nu? Jo, förra gången som jag fick lite tid för mig själv framför kameran så kollade jag lite grann på det här. Vad är egentligen fantasy? Hur ska man kunna berätta för någon vad fantasy är? Hur ska vi veta när vi pratar om fantasy? Vad är det vi menar egentligen? Mm. Och där tittade vi ju förra gången så pratade jag lite grann om Brian Atterbury och hans idéer om hur man ska definiera. Men det finns fler. Alltså, räcker det inte med en? Nej, det är i alla fall 2 till som man brukar ta upp. Och jag tänker det att det är lika bra att vi tittar på dem också så att det blir lite rättvist. Ja, visst. Absolut. Jag kör på. Kör på, iväg med dig. Ja, en till alltså. En fantasyexpert till som har idéer om vad fantasy är för något. Och som har fått många att lyssna på de idéerna. Idag ska vi titta närmare på... John Kloot är litteraturkritiken som specialiserat sig på science fiction och fantasy. De senaste 50 åren har han recenserat otaliga böcker, filmer och andra sorters verk. Och inte nog med det, han skriver uppslagsböcker också. Kloot skrev tillsammans med flera andra The Encyclopedia of Fantasy, ett gigantiskt uppslagsverk om allt som är fantasy, eller i alla fall allt som var fantasy när boken kom ut 1997. I encyklopedin kan man slå upp fantasy och läsa vad Kloot tycker att detta är. En fantasytext är ett internt konsekvent narrativ. Alltså en logiskt uppbyggd berättelse kan man säga. När den utspelar sig i vår värld berättar den en berättelse som är omöjlig i världen, så som vi uppfattar den. När den utspelar sig i en annan värld kommer den andra världen vara omöjlig. Även om berättelser som utspelar sig där kan vara möjliga enligt dess egna regler. Okej, vad menar Karn? Den stora poängen är förstås att det som händer i berättelsen ska vara omöjligt för att det ska vara fantasy. Antingen händer det något omöjligt i vår värld, Harry Potter flyger till London på en kvast till exempel, eller så händer det något i en annan värld och det som händer kanske stämmer med reglerna för den världen. Men det betyder bara att den världen är omöjlig utifrån vad vi vet om hur universum fungerar. I Tolkiens Midgård kan man bli osynlig av en magisk ring. Och det stämmer bra med Midgårds regler. Men det bryter mot fysikens lagar och visar att Midgård är en omöjlig värld. Så som vi uppfattade alltså. Problemet här är ju att det inte finns en enda evig sanning om vad som är omöjligt. Före år 1600 eller så innehöll europeisk litteratur massor av saker som vi idag ser som omöjliga. Jättar och magiker och krigare som dödar tusentals fiender på en eftermiddag. Men det finns inget lätt sätt att se om författarna på den tiden gjorde skillnad mellan möjligt och omöjligt. Här har vi den medeltida författaren Marie de France. Trodde hon på jättar? Tyckte hon att jättar var trams eller brydde hon sig inte? Hur var det med hennes läsare? Vi vet inte. Före den vetenskapliga revolutionen efter medeltidens slut kunde man tro på jättar lite som man ville. Kravet att det ska handla om något som de allra flesta är överens om är omöjligt gör alltså att det blir svårt att prata om fantasy före 1600-talet eller så. För innan dess är folk inte överens. Den som tycker att de isländska sagorna är fantasy kommer inte att få medhåll från Kloot. Sedan går Kloot ett steg längre och säger att förutom den här definitionen har fantasyberättelser en särskild struktur. Om vi förenklar lite handlar det om att huvudpersonen märker att något har gått allvarligt fel med världen. Berättelsen fortsätter till en central igenkänning där huvudpersonen förstår vad som pågår
och vad som kommer att hända. Och sedan vidare till ett lyckligt slut där felet med världen rättas till. Hos Tolkien upptäcker Frodo att den onde Sauron är på väg tillbaka och att han söker efter härskaringen. Frodo inser att han själv måste kasta ringen i den vulkan som kan förstöra den. Och sedan gör han det. Konungen återvänder och Midgård är säkert. Typ. Det händer en del annat i böckerna, men typ. Så det ska vara omöjligt och det ska vara en särskild struktur. För om man tänker efter så finns det ju många omöjliga berättelser som vi inte skulle se som fantasy. Skräck till exempel med varulvar, spöken och vampyrer. Om fantasy ska följa den här strukturen så får vi bort skräckberättelserna, för de har sina egna regler. Men samtidigt så finns det en hel del berättelser vi skulle se som fantasy som inte följer strukturen. Och jag säger en gång till att jag har förenklat Klutz strukturtankar, för ska vi ta allt så blir vi kvar här ett tag. Vill ni läsa den detaljerade versionen så kolla encyklopedin. Den finns på nätet och jag lägger in länken i beskrivningen till det här avsnittet. Okej, då har vi tittat på två av de viktigaste förståsigpåarna som har försökt förklara vad fantasy är. Men en finns kvar. Klot påstår att det finns en struktur för fantasy. Den jag tänker på nu säger att det finns fyra olika sorters fantasyberättelser. Hennes idéer ska vi titta närmare på i det sista avsnittet i den här miniserien. Och jag frågar som förra gången, tycker du Klot har en poäng? Är det detta som är fantasy? Kommentera och tänk nu på att gilla och dela avsnittet så Frida inte blir grisk på mig. Vi ses nästa gång.